Det tar vi ett klockrent sätt. Ja, men du och jag ska sjunga också i sig. Ja. Baby, låt mig vara. Din käraste nallebjörn. Lägg en kätting om min hals och led mig vart du vill och låt mig vara. Teddybjörn. Teddybjörn Fredriksson. Vet, ibland ska man byta kort. Där är det. Jag ser inte stora sömnar. Okej. Du tänker så. Du tänker så. Jag vet inte, sådär är det faktiskt. Ja. Baby, det låt mig vara. Nu byter du. Det kommer inte gå. Din kära nallebjörn. F igen. Lägg en kätting om min hals och led mig vart du vill. Nu vill se. Åh, låt mig vara. Nu är det G. Det har varit en stund. Din teddybjörn. Jag vill inte vara din tiger, för tigrar de leker för hårt. Jag vill inte vara ett lejon, för lejon är inte den sorten du älskar mest. Bara vill vara din teddybjörn. Och lägg en kedja runt min hals och led mig vart du vill. Och låt mig vara. Och låt mig vara din teddybjörn. Ja. Okej. Men jag kan göra bättre, men jag vill inte. Är vi färdiga? Jag tror det. Hej då. Tack. Och jag önskar dig lycka och framgång.